Titta, jag har vunnit. Jaha, får se. Nej, men det här är inte... Du förstår, Mosse, du måste ha 3 stycken med 10 000. Men det här räknas inte. Nej. Men jag menar inte lägga ihop 10 och 10 så det blir 20 000. Nej. Mosse, har du sett? Jag är med här, det här är jag. Du ser ut som en ön tjej. Ja, hur ska man tolka det här nu? Ja, jo. Ja, men jag är ju en ung tjej. Du förstår att du är mig rätt nyfiken. Varför då? Du är askig tjej. Du ringer mig, du vill träffa mig och så. Ja, vadå? Ska vi sätta oss? Så vill du inte tala om vad det är? Jag tror det kan hända. Det är obehagligt att sitta här. Nej. Nej, hur så? Nej. De här möblerna. Underligt nog så... finns det de som känner sig obekväma av dem. Jag har en vän. Han tycker att jag har det så... ja, du vet. Fint här. Att han känner sig själv då som... som... nej, jag vet inte hur jag pratar. Han känner sig... säger han. Han säger att han känner sig... smutsig. Nej, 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 nej. Jag menar inte att jag menar inte att du smutsar ner soffan. Men folk kan få för sig saker. Mm. Ja, det är så. Mm. Och visst, det kanske händer. Men du tycker det är okej här, då? Jo, visst. Det är fint. Bra till honom. Att jag var så nyfiken. Eller rädd. Rädd? Är du rädd? Rädd. Ja, jag har sån livlig fantasi. Jag tänker mig till exempel... jag vet inte hur du är. Nej. Hur då menar du? Du kan ha en pistol på dig. Du skulle kunna döda mig. Jag menar inte att jag tror det, men jag fantiserar så. Och jag måste rusa upp och vrida om handen på dig för att du ska tappa pistolen. Ja, jag till och med... ja, jag tänker det. Biter dig i handen. För att du ska få bort den. Du har nog livlig fantasi, du. Mm. Nej, du förstår. Det är så här att Asker har blivit misstänkt för att han skulle ha lurat av en förståndshandikappad kille en sån här trisslott. Och att det då skulle ha varit vinst på den lotten. Ja, det var högst otrevligt. Ja, men alltså det är vad folk säger. Men så, ja. Jag pressade Asker på vad som var sanningen. För plötsligt så hade han pengar. Han betalade tillbaka en del skulder. Och jag undrade då vad han hade fått pengarna ifrån. Och då så... ja. Då berättade han om dig då. Han berättade alltså vad du gillar. Blir du chockad? Nej. Chockad? Varför skulle jag bli det?
skulle jag bli chockad. Men vad tänker du om det? Det är hemskt. Gröt. Va? Gröt. På stjärten. Hanna. Han har berättat allting. Lilla Hanna. Det var Hanna, va? Ja. Lilla Hanna, det är inte roligt. Det är inte alls roligt. Behöva förklara det här för dig. Nej. Det är lite äckligt, va? Det tycker du också, kanske. Naturligtvis inte. Men jag tror att Asker... Han hittade på någonting. Jag vet inte. Vad var det du sa? Gröt? Mm. Nej, vi har det fullkomligt normalt. Om man säger så. Så att han och... Nej. Du ljuger, va? Tjena, Musse. Hej, har du sett? Ja, var du där? Hur? Ja, hur då? Hur funkar de här? De dansar ju så bra. Jag vet inte riktigt. Ja, det är någon sorts sensorer. Jaha. Men du vet vad jag köpte dig? Nej. Här jag köpt. Jaha, men ska jag inte du trolla bort det för mig då? Nej, men du vet, det var ingen vinst på den förra lotten. Nähä, men är det någon vinst på den här då? Ja, det vet man inte. Men jag tänkte att du skulle följa med mig ner till restaurangen och liksom förklara för dem att det inte var någon vinst på den förra trisslotten och att du har fått en ny av mig. Ja, men jag kan inte göra det på en gång. Jag måste gå upp med bandspelaren. Upp till mamma. Okej, men så kommer du ner sen då? Ja, sen kommer jag. Och talar om att du har blivit snäll. Bra. Jag vill snacka med dig. Vad är det då? Jo, det har spridit ut ett rykte att jag snott en trisslott av Musse. Ja, men det gjorde du ju. Men jag skojar ju för fan. Ta vinsten från han. Jag har Musse. Det var ju ingen vinst på den. Vad är det? Är det halsen? Men vad är det för någonting? Hon har fisken i halsen. Men vad har hänt? Hon har fisken i halsen. Men hosta! Finns det någon läkare? Men ska hon inte ha hårdbröd då? Hjälp! Vad är det, du instängd? Nej, men det är översvämning. Men kan du inte komma ut då? Jag kan inte få stopp på det. Totta! Nej, du får inte säga det till någon. Jag stoppade för mycket papper. Okej, nu är det klart. Nu har jag svart på vitt att ni har blåst med. Du måste köra Birgit till sjukhus. Ja, nej, men jag har ingen körkort. Jag blev av med det här förra veckan. Du får köra. Ska hon till sjukhus, eller? Ja, det tycker jag verkar helt klart. Vad fan är det här? Ja, vad i helvete är det här? Det blir stopp. Ja, men, har du stoppat i för mycket papper? Nej, jag vet inte, kanske. Hej! Vet ni vad jag har fått? Men ge dig iväg nu då. Får jag låna din bil då? Så hemskt. Hur mycket jävla papper har du stoppat i där egentligen? Men har inte du körkort då? Nej. Anna. Hej.
Hej. Vadå? Nej, vi tar det sen. Jag ska bara ta henne till sjukhuset. Men du får väl hjälpa till här nu. Ja, du får väl ta upp det här nu, Fredrika. Solan. Va? Ja. Jag måste prata med dig. Jaha, ja, ja. Mm. Mm. Fast det är helst inte här. Nej, ja, nej, men då går vi väl... Vi går hem till mig då. Jag bor ju här bredvid precis. Jag vet inte vem jag ska prata med. Du kan prata med mig, det kan du alltid göra. Har du sett? Jag menar, du är ju inte Askis riktiga pappa, men du känner ju honom. Ja, det är halsen. En fisk. Eller ett fiskben av något slag. Nej, men... Tror du det? Nej. Jag vet inte hur jag ska tolka det. Han är ju samtidigt så... Men vadå? Det känns fånigt att säga det till dig. Nej, men du kan säga till mig. Du kan säga vad som helst till mig. Men du vet, jag har hört så många saker. Nej. Hur då menar du? Har hon... Johanna? Berättat liksom? Vilken då? Ja, han har talat om det för mig. Ja, det menar hon, ja. Den lilla blonda. Jo, den tjejen hon, ja. Och jag vet ju vad du menar. Det är därför som man är så... svartsjuk på dig, för du... Du var ju med hans tjej. Mm. Ja, nej, hon vill ju det. Men du är ju hans styrpappa. Ja, men du vet, jag kommer från en annan kultur. Det finns ett engelskt uttryck för det där. Gentleman. Jo. Men jo, du vet ju vad det är. En gentleman sätter alltid kvinnan i första hand. Men hon är alltid en gudinna. Och du... Mm. Och du är en gudinna för mig. Jag? Mm. Jag får liksom en naturlig impuls att göra dig glad. Ja. Men jag fattar vad du menar med det, så... Nej. Det kan du glömma. Vadå? Ja, det här med sex, det... Det kan jag liksom inte tänka mig. För du vet, han, Asker... När det började gå dåligt för honom med börskraschen och allting. Ja, men det har han blivit så... Ja, nej, jag vet. Ja. Liksom orolig av sig. Ja, precis. Har du haft ett förhållande med henne? Med Birgit? Ja. Jag vet inte vad jag ska reda på det för. Kanske låter lite konstigt. Eftersom hon är äldre, vad är jag? Jag tycker om henne.
Jag vill inte att hon ska dö. Du har bara ett fiskben. Tycker du det är löjlig? Nej. För att jag tycker om en äldre kvinna. Nej, men hon är ju en legend. Vadå en legend? Ja. Ja, du menar för att hon är filmstjärna? Mm. Ja, men du, om jag får lite personlig. Vad är det värsta du kan tänka dig att göra? Hur då? På vilket område? Ja, nej, men det vet ju inte jag. Det kan ju inte jag säga. Jag frågar ju dig. Men det beror på hur man menar. Jag har en teori. Ja. Om det, eller? Mm, just det. Jag är en man. Ja. Om jag går över en bro, vi säger det att jag går över en bro. Mm. Ja, varför just en bro? Men du ska få höra det. Jag går över en bro och så lutar jag mig över räcket. Och så får jag. Då kommer en sån här tokig tanke. För du får dem också, eller hur? Tokiga tankar. Det händer. Så tänker jag, nu gör jag det. Nu slänger jag mig. Ut från bron, jag slänger mig. Ja, okej. Okay. Jag fattar det. Det gör du ju inte. Nej. Nej, det gör jag inte. Just det, du fattar. Jag vet inte. Ja, men vadå? Du har ju en handväska. Ja. Men du håller i handväskan när du går över bron. Så stannar du vid räcket, så håller du i handväskan och så tänker du... Ja. Släpper jag ner den. Och så... Så gör du det. Du släpper den. Och den... Den dalar ner liksom. Men vad är det med det här att göra? Jag ska förklara det, men sätt dig. Sätt dig. För under tiden som den faller, så känner du, vad känner du i magen? Och då när den faller? Ja, det är... Det ilar liksom, tror jag. Jag tycker om det då? Det känns inte skönt. Men du svarar inte. Hur ska jag tolka det? Res på dig. Kom. Jaha. Vad är det nu då? Jag vill att du ska känna den där ilningen inne i din kropp. Nej, men du, coola ner. Jag har ju sagt till dig. Men det är det jag pratar om. Jag pratar om det. Jag vill se det där på dig. Den där ilningen som du... Du kan inte lura mig. Nej, men du, coola ner nu. Ja, förlåt. Jag gör alltid så här. Jag är ledsen. Jag kanske gjort det illa på något sätt. Jag vill inte göra det. Förlåt. Förlåt, jag vill inte göra dig illa. Nej, men det är så jobbigt det här med Asker. Mm. Ja, det är klart. Du, var fan är Hanna någonstans? Görel! Hur gick det då? Nej, vadå? Ja, du menar med Birgit? Nej, jag vet inte. Det är väl okej. Okay. Hon är där på sjukhuset. Men vad fan, jag åkte hem och... Hanna är inte hemma. Är det någon som vet var hon är? Hur gick det med Birgit? Nej, det är okej. Men var fan är Hanna någonstans? Ja, men hon gick väl iväg med handsåren. Thank you.
Ja, hej. Du, det är ny portkod, eller? Ja, just det. Vänta, vad fan är det nu? Eller du, vem fan är du? Nej, jag vet fan inte vem du är. Jag heter Asker. Det är min farsa, Soran Djurik, som bor på första våningen. Jaha, tryck på han då. Men du, jag har ingen lust att förklara. Kan du inte fan bara trycka och öppna? Ja, men... Va? Ja! Nej, jag vet inte. Ljuset är... Ja, det är tänt. Är ingen som öppnar? Nej, men du vet... Jag vet inte. Jag misstänkte att han har börjat kröka igen, så jag väntar här utåt. Ja, du tror att han... sover, eller? Nej, jag vet inte, men jag fixar det själv. Jag tror att det är min tjej som är där inne. Jaha, fan. Det är ingen som öppnar. Nej, men du fan. Du. Ta det lite lugnt, ser du. Du kanske kan ta och komma in och ringa här hos mig. Eller nej. Ja, du får säga själv. När vi var tillsammans i 9 år. Så man växer ihop då på något sätt. Du, det verkar höras någonting där inne. Du ska inte ta ringa på. Ja, alltså på dörren igen. Jag tror inte han öppnar. Tror du inte det? Det skulle inte jag göra med honom. Nej, det är klart. Men du... Du, ja. Nej, men du får ju ut. Ta det lugnt då, du. Nej, du Asker, ta det lugnt. Du, för fan, ta det lugnt och åk hem. Öppna, fan, öppna! Hon vill inte snacka med dig. Öppna, Hanna! Hon är rädd för dig. Fan, fatta det! Asker! Du. Nej, men du, jag bara... Nej, jag bara tänkte på en sak... det verkar vara en rätt hopplös situation det här. Du kanske skulle... Nej, ja, eller du kanske liksom skulle prata senare, eller liksom... jag vet inte. Vad hade du tänkt då, liksom? Ska vi kolla på hockey, eller? Nej, hur då? Nej, jag vet inte. Jag vill se om det blev något på den här. Var det verkligen han, Asker, som gav dig den där? Ja, han har blivit nöd. Jaså, det ska man tro på. Titta! Ja, titta. 2 med 10 000. Nu blir det 100. Ja, men se om du får 10 000 en gång till. För att 100, det är också bra. Om det är 3 med 100. Visst är det då? Ja, just det. Men skrapa vidare nu så kanske du får 10 000. Ja, det blev 100. Visst blir det då? Ja, just det. Fast du kunde ha fått 10 000. Men 100, det är också bra. Det här är väl 100 kronor. Visst är det så?
Asken, alla barnens stora vän. Ska du inte fråga om vi andra trisslott, tror jag? Nej, vadå? Har du en trisslott? Lägg av nu, vad fan. Det var ingen vinst på den där lotten. Det var bara vad folk hittade på.